big. Alright, that's on it. Jeg kjenner det glatt, altså. Her går du bare høyt oppå der. Ja, sånn der. Ja, så bretter du rett ned, sånn. Hæ? Er du? Har du med slange? Gammal är han? 9 uker. 9 uker, ja. Kom. Ja. Oj. Jag tar det. Jag vet inte om det var en timme lång. Thank you.
Tack så mycket. Helvete. Kör bara. Yes. Tack. Jesus. Nästa gång så. Åh, fel.